Tidigt i morse så fick vi Kinas BNP som kom in i linje med förväntningarna och det har länge pratats om hotet från Kina och vi undrar vilka bolag är framtidens vinnare i Asien? Och med oss för att prata mer om det har vi Mikael Sents, förvaltare på Handelsbanken. Välkommen till EFN, Mikael. Tack Kelly, trevligt att vara här. Trevligt att ha dig här. BNP-tillväxten i Kina ser ut att bromsa in både sekventiellt men även på årsbasis. Hur viktiga är dessa siffror? Siffrorna är ju egentligen väldigt viktiga därför att de visar ju på riktningen i den kinesiska ekonomin totalt sett. Och sedan för världen som helhet så är ju Kina ett stort land och utgör ju närmare 20% av världens BNP. Och det som du säger, det saktar in. Och det är en ganska tudelad ekonomi där borta just nu. Exporten fungerar faktiskt lite överraskande väl fortfarande. Och den drar med sig då industriproduktionen uppåt. Det är det positiva. Servicesektorn gör okej från sig också. Å andra sidan är privatkonsumtionen generellt sett allt svagare nu igen. Investeringarna väldigt svaga på fastighetssidan. Ingen stor nyhet men det fortsätter så. Privata investeringar i fabriker och maskiner så är också ganska soft. Så det är lite olika. Siffran nu är också lite extra spännande för vi närmar oss slutet av året och Kina satte ju i mars månad var det väl upp ett årsmål på runt 5% BNP-tillväxt. Och vi hade 5,4 Q1, 5,2 Q2 och nu 4,8 då. Och om man räknar lite baklänges så krävs det 4,6% i det fjärde kvartalet och det är faktiskt en väldigt stor utmaning. Därför att det fjärde kvartalet förra året var ganska starkt för att det var i ungefär september månad förra året som man satte in en massa nya stimulanser för att ekonomin skulle öka tempot, vilket den gjorde. Så att det är inte helt lätt ska jag säga att nå 4,6% i det fjärde kvartalet. Så det krävs nog lite ytterligare stimulanser här framöver. Och samtidigt idag så ska ju Kinas kommunistiska parti, deras toppskikt ska mötas i Peking. Och då ska de diskutera nästa femårsplan. Hur snabbt brukar man se avtryck i ekonomin efter ett sådant beslut? Avtrycket i ekonomin kan vara ganska snabbt om det handlar om ett akut stimulanspaket. Det såg vi under Global Financial Crisis när Kina bestämde sig någon gång i november för att ösa på. Och det gick ju jättesnabbt den gången. Och även förra året när de behövde stimuleras så gav det effekter i realekonomin ganska omgående. När det gäller femårsplanerna så är ju det är väldigt långsiktiga planer. Och många gånger har man redan jobbat med de sektorerna och de områdena så mycket är redan igång så därför blir det inte alls lika plötsligt på den sidan helt enkelt. Och nu kommer nu samlas de, börjar idag och håller på fram till på torsdag här i det fjärde plenumet. Vi kommer inte få höra någonting under de här första dagarna utan det blir först på torsdag som de kommer att säga någonting om vad de har kommit fram till. Så vi får vänta tills dess. Sen kommer alla detaljerna i mars i samband med folkkongressen där borta. Men jag tror inte man ska förvänta sig några kioskvältare här faktiskt den här gången utan jag tror att ett huvudtema blir resilience, motståndskraft. Man vill inte vara allt för beroende av omvärlden, särskilt inte av USA. Så att det kommer nog signaleras att de kommer fortsätta att satsa mycket på teknologin, halvledarindustrin. Food security tror jag kan bli ett tema också. Och sen lite det här med passagerarflygplan. Man vill inte behöva vara beroende av att köpa Boeing och Airbus på lång sikt. Jag vet att marknaden sitter och hoppas på att de ska säga väldigt mycket om någon form av rebalansering av ekonomin. Att de ska satsa mer på privatkonsumtionen i Kina och därmed inte vara lika beroende av export längre. Men de kommer säkert säga någonting om det men inte så mycket som kanske marknaden sitter och hoppas på just nu. Och du säger samtidigt att de vill göra sig oberoende från USA. Hur starkt eller stort hot utgör Kina för västvärlden? Ja, ekonomiskt, alltså kineserna är otroligt konkurrenskraftiga. De är väldigt innovativa, de jobbar stenhårt, de har bra infrastruktur,
Så att de är väldigt konkurrenskraftiga och om vi bara tittar på hur mycket de satsar på innovation så finns det beräkningar som säger att de idag står för 28% av världens investeringar och satsningar på forskning och utveckling. Om vi går tillbaka till år 2000 så var det bara 4%. Ja, 28% för Kina och Indien ligger bara på 3% jämförelsevis. Nej, men vi ser ju att kineserna kommer inom område efter område. De är totala dominanter i världen inom mycket som handlar om förnybart, sol, vind, tåginfrastruktur och väldigt mycket inom teknologi också på många områden. Elbilar och batterier till elbilar exempelvis. Det finns ett stort antal områden där de växer snabbt. Ett område där de låg långt efter tidigare men där de nu börjar lite grann komma ikapp, det är ju biotech och läkemedel exempelvis. Ett bolag som också förändras väldigt mycket i takt med teknikskiftet har kommit in. Det är ju Tencent, tänker jag. Kan inte du berätta lite mer om Tencent och vad som gör dem intressanta just nu? Tencent har ju varit ett starkt bolag inom kinesisk internetsektor eller digital sektor under många år nu och vi har gillat dem mest hela tiden. Och största anledningen är ju att de har ett otroligt starkt ekosystem. De har sina plattformar med Weixin, WeChat i spetsen och sen så har de dessutom vertikaler själva i de här plattformarna. Så det är ett stort system där allting stöttar eller alla verksamheterna stöttar varandra på något sätt. Så det blir väldigt låg risk i det bolaget och de växer liksom kontinuerligt och tror man kan lätt räkna med 10-15% både topline och bottomline tillväxt framöver. Aktien är inte jättedyr, det är P18 någonting på nästa års vinst och jag kan absolut tänka mig att den kan komma upp till P25. Skulle inte ha några problem alls. Så fortsatt uppsida finns och samtidigt så såg vi ju grafen här, jag vet inte om du noterade att den låg uppe en liten stund men då ser man ju ganska kraftiga dalar i vissa tillfällen. Jag antar att det också är corona som har varit men att den efter det har haft en positiv utveckling. Ja, på vägen där vid något tillfälle den senaste lite större dippen då fick vi ökade regleringar inom kinesisk digital sektor som drabbade de flesta bolagen inklusive Tencent. Men nu är vi igenom det där och bolagen har anpassat sig och dessutom ska jag säga att vi behöver inte oroa oss under de närmast kommande åren för några nya besvärande regleringar från myndighetshåll. Utan jag tror myndigheterna i Kina de inser hur viktigt det privata näringslivet är så nu vill de inte in och störa allt för mycket här för nu måste man liksom få igång en vettig tillväxt. Och Kina är ju som sagt en viktig ekonomi. Vi har ju pratat en del Kina här men samtidigt så förvaltar ju du Asien i stort. Och då bad jag dig titta på ett annat bolag som är utanför Kina och då vänder du dig direkt till TSMC. Berätta om TSMC. Ja, nej men precis. Det är ett väldigt välkänt bolag. Det är det största bolaget i Asien. Så att där kan inte sitta och berätta exakt vad de gör. Men de är absolut störst i världen på att tillverka avancerade halvledare och chip. Och det är ju så med de här AI-satsningarna som nu sker. Liksom, och OpenAI har ju nyligen varit ute och annonserat hur mycket som helst. Om man jobbar med olika designchipföretag som Nvidia, Broadcom och AMD exempelvis. Men alla de här AI-vägarna bär ju till TSMC för det är TSMC som måste producera det här. Visst, det finns viss liten konkurrens från Samsung och Intel men de ligger väldigt långt efter och länge kontinuerligt finns det en oro i marknaden att men de här andra Intel och Samsung exempelvis de kommer ju komma ikapp, det är bara en tidsfråga. Men det händer inte. Blir det mer att gapet ökar? Ja, jag skulle säga att gapet har ökat faktiskt ytterligare här de senaste åren definitivt. TSMC investerar jättestora pengar i att också inte bara utveckla och ha skarpaste teknologin utan också skalfördelar i produktionen. Så de är i mina ögon tämligen ohotade och nu kom de med kvartalsrapport i torsdags. En bra sådan. Överträffade vinstförväntningar konsensus med 13%. Sen gick aktien ingenting på det då för att den hade gått väldigt starkt inför rapporten.
guidar upp för det fjärde kvartalet och att prognoserna måste upp till 10% för konsensus och det kommer gå upp även 2026. Det som sticker ut lite i rapporten, det är såklart inte bara att försäljningsutvecklingen är fantastisk, utan det är marginalen utvecklas väldigt väl och de nämnde på kollet i torsdags att den nya generationens produkter som då bygger på 2 nanometer teknologi kommer ha en högre strukturell marginalnivå lönsamhet än den tidigare generationer. Så det visar ju att de tar fram nya grejer och de lyckas ta ganska bra betalt för det också. Så att jag tror att marknaden underskattar lite marginalutvecklingen här framöver. Intressant. Tack Mikael. Tack Jenny.